Tjena folket och välkomna till en sprillans ny video. Som ni vet vid det här laget så gillar jag att experimentera med saker och har ni varit med längre än 4 timmar så vet ni att jag spelar Counter-Strike rätt så jävla mycket faktiskt, mer än vad jag är stolt över. Men vad ska man göra på kvällarna liksom? Jag skulle faktiskt vilja säga att jag är hyfsat duktig, jag har väl 6000 timmar kanske i Global då, of course. Och ett tag så gjorde jag faktiskt så att jag köpte ett ack, rankade upp det till Global, sålde, köpte ett ack, rankade upp det till Global, sålde. Not even kidding. Men idag ska vi i alla fall göra första avsnittet av detta. Så jag kommer göra så här, att få den här videon 1000 likes. Så att om 1000 stycken CS-nördar precis som mig tummar upp den här videon, så kommer jag göra en del 2. Och sen så, ja, så kanske vi fortsätter med detta helt enkelt. Det beror ju på vad ni vill ha. Och gillar du inte CS så rekommenderar jag väl dig att klicka bort från denna videon. Har du grymt tråkigt och inget bättre för dig, stanna kvar så kanske du lär dig någonting i alla fall. Eller kanske till och med blir lite inspirerad att börja spela. För att det är ett fruktansvärt roligt spel. I alla fall, så det första jag vill prata om är sensitivity. Det vill säga hur mycket du behöver röra din mus för att rotera helt enkelt. De flesta brukar rekommendera att man har runt 2,0 vid 400 dpi. Har du ingen aning om vad jag snackar om, så är det här liksom inställningar på någorlunda bra gamingmus. Då kan man ställa in sånt. Och det skulle jag också rekommendera om man inte vet vad man vill ha, eller om man inte är specifikt insnöad på att ha en hög sens och slippa röra armen, eller om man vill ha CP bra precision. Som kanske Guardian, jag vet inte hur bra insatt alla är i sensitivities, men bland alla AVP-are så är väl Guardian en av dem med lägst sensitivity i alla fall. Och han anses ju ofta vara en av de bättre. Och vad är då skillnaden mellan att ha en hög sens och en låg sens och en medel sens? Så vi säger att 2,0 är typ en mera, det är en rätt låg sens, alltså så sett så är det en rätt låg sens. Vi säger att 2,5 vid 400 dpi är en hyfsat medelsens, så säger vi. Vad är fördelen med att ha det jämfört med 1,5 till exempel? Jo, vi skriver in det istället. 2,5. Det som, jag behöver inte röra handen jättemycket nu. Jag kan nog göra en 360. Ja, det kan. Och vad är bra med detta? Jo, du får en fantastiskt bra movement. Movement är någonting jag älskar och uppskattar väldigt mycket. Och vad finns det för nackdelar med det? Jo, du får lite sämre precision. Sen så finns det ju några undantag. Liksom Forest springer runt med 3,6. Och nu rör inte jag armen någonting. Nu rör jag bara handleden. Och du ser hur mycket man rör sig. Och att han lyckas få precision på denna sensen är imponerande. Men vi säger ju sådana, precis som jag sa i början. Och vad räknas som en låg sens? Ja, allt under 2 skulle jag vilja säga. Jag kör med 400 dpi på 1,4. Och det skulle väl anses vara hyfsat lågt skulle jag säga. Jag kommer ett halvt varv på hela musmattan och ofta så behöver man inte mer än så. Visst, man får lite sämre movement, men alltså du tar ju dig runt på mappen. Det är bara det att du får röra din arm lite mer. Och varför har jag valt att ha så här låg sens? Jo, det är ju helt enkelt för att jag vill vara så konsistent som möjligt kan man säga. Alltså alltid komma till samma ställe. Jag vill ha så mycket precision som möjligt. Men det där byter man ju också rätt så ofta. Ibland känner man att det här är lite lågt. Och då höjer man lite så. Det enda farliga med att byta sensitivity ofta är ju att du inte bygger upp ett muskelminne. Det vill säga, rör jag handen härifrån till hit så rör jag mig så här mycket i spelet. Att man vet det, hur mycket man rör sig. Ändrar du din sensitivity så kommer det automatiskt att bli förvrängt. Att rör du dig så här mycket till så kommer du röra dig annorlunda i spelet om du byter sensitivity. Så därför är det bra att stanna vid en sensitivity och hålla sig där. Och om du nu ska ändra ifrån en till en annan, så gör man det lite i taget. Så kan man säga. Det här är också en annan faktor med sensitivity. Det är ju, du blir bättre med olika vapen. Jag blir det i alla fall. Jag blir automatiskt bättre med pistol om jag har högre sensitivity. Och det kan man ju dra en parallell till exempel Forrest då i Ninja Sin Pyjamas. För att han anses ha varit, eller kanske inte fortfarande är, en av världens bästa
pistolspelare liksom. Hans pistolrunder är oftast helt jävla galna. Och han kör ju med en av de högre sensitivitiesen i spelet. Det är väl Hiko och några andra legender som är där uppe och vevar också. Medan till exempel AVP, då missar du inga skott. Jag lovar dig, har du låg sens, då missar du inga skott. Men har du hög sens med AVP, så blir du bättre med den på ett annat sätt. Då blir du mer rörlig med den. Du kan liksom hoppa, alltså liksom så här, sikta mer snabbt och kolla vinklar snabbt och så här. Har du låg sensitivity tar det ju lite längre tid. Men ser du någon, då kommer du träffa han. Vilket är lite mer high risk reward blir det lite om du har hög sens eller lägre sens. För att du rör dig snabbare och kan kolla av vinklar snabbare med AVP. Men chansen att du träffar minskar, skulle jag säga. Så är det för mig i alla fall. Även om man blir bättre på ett sätt, så blir du sämre på ett sätt. Likaväl som när du har låg sens, så blir du bättre precision, men du blir långsammare typ. Ah, fan vad jag snackar. Alltså jag kan snacka om sensitivity hur länge som helst, tror jag. Och det här är nog så jävla tråkigt att titta på. Jag tror ingen ens kommer hålla sig kvar så här länge i videon. Om du är kvar nu, efter 100 miljoner år in i videon, kommentera typ sensitivity är roligt. Eller något. Så det är väl det enda jag har att snacka om sensitivity. Och nu är det då lite spraykontroll jag vill prata om. Det vill säga hur man kontrollerar rekylen. Det vill säga hur man hanterar skotten när man skjuter. Så. Här sitter jag, här har jag en AK. Och felet många gör är att man inte riktigt vill kontrollera det. Utan många nybörjare jag ser gillar inte att spraya överhuvudtaget. Utan de liksom försöker så här, träffa huvudet så gott det går. Och det är jättebra. Men när du inte har övat upp en till precision, så är det helt värdelöst. Däremot om du lär dig att spraya hyfsat bra, så kan du liksom, nu min spray lite här, käs så. Men om du lär dig att spraya hyfsat, så kommer du döda garanterat fler människor. För att, kolla här. Om du går in för att döda, om vi säger att det står den där. Om du går in för att döda han med one-tappa han. Risken är rätt stor att du missar den one-tappen till exempel. Eller att du bara går fram och jag ska göra så här. Då är risken stor att du missar faktiskt. Däremot, om du går in för att spraya på han istället, till exempel så, och sen så går ner lite. Då är ju chansen grymt mycket högre att du dödar han. Det enda tillfället du egentligen inte ska spraya på är när du bara ser ett huvud. Om du inte är riktigt jävla säker på sprayen då, det vill säga. Typ Get Right kan ju spraya, ja, han behöver inte tänka så jävla mycket. Ska gå in på Mirage här, ska jag visa dig ett ypperligt tillfälle där du ska spraya och ett ypperligt tillfälle där du ska täpa. Så att jag ska börja med ett ypperligt tillfälle att täpa. När du går upp här i slopen, det första du kollar är ju där, sen tittar du där, sen tittar du trelåda, sen tittar du CT, bam. Sen så här kan det stå en jävel där ett huvud bara sticker upp hela tiden, om de står så här, så. Då ska du inte bara ställa dig och bara så. Då är det mycket bättre att liksom försöka gå för huvudet här, i denna situationen. Här är det ingen idé att liksom lägga sig på knappen, för risken att du träffar tycker jag är mindre. Om du inte är duktig på att spraya då, som sagt. Och så ett ypperligt tillfälle att spraya då. Jo. Om vi till exempel kommer här på korta som terrorist då. Och så står det en jävel typ där. Och liksom håller dig. En AVP eller någonting. Då går du fram och så sprayar du på han istället. För då ser du hela hans kropp. Så då kommer du garanterat döda han om inte han dödar dig med AVP då, på första skottet. Men missar han sitt skott så har du ju han 100%. Vi runder av här för det blir en så jävla lång video. Jag kan prata om CS i 100 år. Och alla behöver inte hålla med mig i vad jag tycker och vad jag tänker och så. Men det är så här jag känner i spelet. Det här jag har lärt mig efter ett par år och så vidare. Och i nästa video hade jag tänkt att prata om hur man hanterar granater helt enkelt. Alltså hur du placerar dem. Vissa speciella ställen man kan sikta på när du är på andra ställen. Typ här. Perfekt. Så. Eller man kan popflashas och såna grejer. Tänkte jag gå igenom. För det kan vara jävligt bra att veta. Eller typ, se om jag minns det här. Det här är ju årets klansmoke. Men den är ju rätt skön. Om jag sätter den. Då det vill säga.
Det gjorde jag. Typ. Liksom, ja, nu visar jag ju lite på traven här då, men på andra maps. Hur man kan lägga en sån smoke till exempel. Se om jag minns det här. Hur man kan hjälpa sin kompis genom att smoka A-hus ifrån korta. Den var lite dålig, men jag fattar grejen. Liksom. Alltså jag kan så mycket konstigt om detta spelet. Jag har suttit, när jag spelade i lag då satt jag ju på riktigt varje natt. Och övade smokes, kollade smoke, letade smokes. Och alla de här standardsmokesen här kan man ju lägga. Man kan till och med lägga vissa av de smokesen härifrån. Jag kan så jävla mycket konstigt. Om ni vill se en sån video, fixa 1000 likes så löser vi det. Här har ni djungelsmoken till exempel. Fixa 1000 likes så får ni en video om granathantering och coola popflashes som ingen har visat er och sånt. Du får gärna prenumerera om du inte redan gör det. Jag ber om ursäkt att det blev en sån lång video. Är du kvar nu ens och tittar så all cred till dig. Kommentera i då fall Team Dorsch eller någonting kul. Vi syns i nästa video, men tills dess så får ni ha det så sjukt bra. Puss!